Hur mår du nu efter det? Jag mår bra. Jag hade typ någon timme ledigt där, så att jag bara... Någon timme? Ja, så att jag bara vilade lite grann. Ja, och då blev det... Ja, precis. Jättegärna. Ja, hej. Du kommer få ta bild med honom sen också. Jag förstår det. Men du, när vi pratade för några timmar sedan, då skulle du precis få scen. Ja. Vad kan du säga nu efterhand? Det var så jäkla roligt. Man får sånt sjukt adrenalin på den där scenen, alltså, för att den är så maffig och mäktig liksom. Så att, det var så jäkla kul alltså. Mm. Du har ju fler dansare, det är mycket som fram tillbaka rörelse. Ja. Är det svårt att hålla här i alla fall? Ja, alltså idag, speciellt första gången var helt så här, jag fattade ingenting alltså. Men sen tredje gången så tyckte jag att det gick bra, för då hade man börjat få in det. Sen är det så här, det sitter inte helt perfekt. Det är vissa saker vi behöver ändra lite grann så där, när man kollar på det. Så att det är inte helt komplett, men jag tyckte att det gick skitbra. Jag hade askul också. Okej, så det kommer alltså bli lite ändringar till på... Små ändringar. Mm. Men du, vad kommer du göra ikväll då? Kommer du festa hårt nu? Nej, jag kommer inte festa hårt. På lördag kommer jag festa hårt, det kan jag utlova. Ja. Det blir något glas vin typ till maten. Sen är det hemgång typ. Vad skönt. Ja. Men du, jag har ju frågat några tidigare här vilken som är deras favoritlåt någonsin i hela Melodifestivalen. Har du någon? Bransta City Slekers, kom och ta mig långt härifrån. Oj, ska vi köra den här då? Kan inte du sjunga så kan vi köra liksom. Kom och ta mig långt härifrån. Långt härifrån. Ja, och så vidare. Jag hade inte riktigt den där tajmingen. Den var jäkligt kall. Visst, den här. Ja, det är därför jag kör de här. Jag förstår det. Mm. Du vill inte byta jobb, nej? Nej. Jag kör på mitt, tror jag. Vi kör så, tills vidare. Ja. Tack så jättemycket. Jag ska släppa in dig i värmen. Du ska ta en bild också med getingen. Just det. Med getingen? Inte glömma bort det här. Det är viktigt att alla ska ta bild med getingen.